The Jinx. Hallå, The Jinx, och välkomna till ännu ett avsnitt av Crackpack. Yeah. Sådär, ja. Det var den inledningen. Sådär, välkomna ska ni vara till ett Crackpack-avsnitt. Vi ska se här, vi ska plocka lite potatis. Vi måste ha mat. Och det bästa som finns, det är ju bakad potatis. Men jag ska se om vi kan göra något annat med detta. Idag ska vi göra någonting åt de här. De växer så ofantligt sakta. Så det vi ska börja med, jag har ett nytt litet golv här. Jag har massor med sådana här lådor. Så vi ska ha lite koppar. Så jag tror det räcker med sådana, så vi slänger in dem. För jag tror det är en tank ska vi göra. En vanlig tank. Det är en... Vad har vi dem? Oj, jädrans vad segt det går nu. Vi gör så här. Går det fota här nu då? Men visst tusan är det... Det är ingen sån tank vi ska ha, utan vi ska ha en sån här helt vanlig tank. Hur mycket håller den? Secure public bucket mode, no. Molten. Men, vad är det? Vänta nu. Nu ska vi se här. Vad tusan det är. För jag har potatisar ner hos Birken också som kokar. Men dit kan vi inte åka nu ju. Det går ju inte. Hur god är tid? Hur var det man gjorde dem? Har jag glömt? Ja, nej, där är de ju. Där har vi koppar och glas runt omkring. Så vad vi behöver göra nu, det är att vi behöver ha lite sand. Så det ska vi flyga iväg. För vi ska nämligen göra enderstone eller endstenar. Sådana som finns i end. De går ju inte att få tag på förrän vi har varit i Ordera draken och allt det där. Och det har vi inte gjort än. Inte vad jag vet om i alla fall. Så vi kan tillverka sådana själva idag. Så jag behöver ju ha lite sand. Frågan är... Vi kör. Bara ta några stycken här. Det jag vill testa också är att om man gör så här så får man en sån av fyra sådana här. Vi behöver ju ha 8 stycken. Och det jag har märkt, man kan göra dem i Tinker's Construct. Och det är där vi ska göra dem idag. Och man kan göra dem med såna här. Och man kan göra dem med obsidian. Och frågan är, har vi någon sån här lava? Där har vi en lava. Då vet vi det. För då ska vi dit bort hämta lite lava. För vi ska göra lite... Eller vi... Behöver vi göra det? Vi kan hälla vatten på den. Så gör vi. Vi häller vatten på den. Och så tar vi obsidian. För vi behöver ha obsidian för att göra de här. Och då sätter man en obsidian i den här Tinker's Constructen. Och så blir det en endstone av att om man lägger såna här... Vad heter den? De här... Nej. De här som jag odlat fram. Så det vi ska göra nu. Jag tror de kommer ta en stund. Och göra så. Vi slänger in dem redan nu. Så får vi se hur. Det gick ju faktiskt rätt fort. Ha! Det gick ju rätt fort. Så vi springer in här. Jobbar lite här. Så får vi hoppa upp här. Så där. Så vi gör så och slänger in dem. Vi behöver ha 4 stycken nu. Så. Det blir alldeles utmärkt. Så jag har faktiskt gjort lite grejer här. Ni ser här. Där har vi en liten sån här elevator. Och den här elevatorn går ner till... Vi gör så här. Titta upp. En spegel. Eller spegel. En lampa. Och det här är vår källare som vi var ner och tittade i förra avsnittet. Som ser ut så här nu. Det är inte jättemycket till världen. Men vi har den här. Den här har den har 2 miljoner nu.
Sen har jag satt lite såna här kister runt här. Och jag tänkte att jag skulle sätta dem här och här och här och här. I alla fall. Så det blir lite symmetri. Sen i de här gångarna här så ska jag ha vägar in som leder upp och ner. Den här kan vi köra ännu längre ner. Så det här ska bli som ett litet, tänk er ett litet laboratorium under mark. Som vi pratat om sen Survival Stories egentligen. Så. Då ska vi se. Vi tar, nej, nu var det helt galet här. Vi tar Dunzo. Vi gör så. Tank. Tankar så här. Då ska vi se. Där har vi den. Bra. Så då tar vi och sover. Finimung. Så det jag vill göra. Jag vill göra någonting med de här. För nu tar det. Ofanligt är 14. Och det är nog en timme sedan jag planterade den. Så det går ju väldigt segt. Där har vi 6000 millibuckets. Så det borde faktiskt funka att göra så här. 8 stycken vill vi ha. För då växer de som smörs. De säger det i alla fall. En grotta. Vi ska ha lite vatten med oss bort också. Så vi tar den kanske i någon annan som har lagt där. Den ska vi inte röra då. Jag hoppar ner lite. Upp. Smock. Nej, det blev ingen sån. Bra. Så innan vi gör detta nu så tryck en liten tumme upp. Det uppskattas fruktansvärt mycket. Vad är det där för någonting? Tree Hollow. Ja, jag hör dig. Fick vi den Tree Hollow? Nej. Undrar vad man kan göra med dem. Ni som vet vad man gör med dem så skriv gärna det i kommentarerna. Då ska vi se. Här är det någon som har hämtat lava i alla fall. Så det vi gör så. Vi hoppar upp så. Hur man går in i den? Boom. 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 Kan vi gå ner lite här? Så, så. Och så. Alltså det här går ju faktiskt rätt bra. Tjup. Tjup. Och där. Där var den full. Så då kan vi slänga tillbaka dig. Typ där. Så ska vi hälla vatten över här. Vatten. Schmack. Så, tackar. Så det vi gör nu det är att vi lägger lite vatten till där. Så då kan vi ta vår lilla... Oh, vänta. Det är mer lava nere här. Så det vi kan göra nu det är att vi gör så här. Och så hugger vi. 8 stycken ska vi ha. För vi har bara 8 stycken ender lilies. Så. Vi skulle kunna ta den. Varför vill jag ha sådana då? Jo, för jag vill ha enderpärlor. Enderpärlor är bra. Det är en jättebra... Man kan kasta iväg dem. Man kan smälta dem. Man kan använda dem till så jädrans mycket. I vanlig Minecraft då kastar man dem bara liksom. Men ja, nu kan vi använda dem till mycket mer. Vi kan använda dem när vi bygger maskiner. Vi kan bygga de avancerade maskinerna till och med. Vi kan göra de här Enderium-kugghjulen till exempel. Väldigt enkelt med sådana. Så därför vill jag ha väldigt mycket Enderpärlor. Ah, yeah. Så, hur många hade vi nu? Vi har 5 stycken, så jag har 3 till. 3 till lus. Så. Alltså supporten på det här och speciellt min kanal växer ju som tusan nu och det är på grund av er, eller tack vare jag ska säga, inte på grund av. Jag är skitglad. Så kolla gärna vidare på mer avsnitt. Det kommer komma väldigt mycket roligt framåt här.
Jag har väldigt mycket på gång. Både på YouTube och runt omkring. Så det, ja. Mm. Häng med så ska ni få se. Häng med. Nu, och 10 stycken har vi. Jag vill ha med mig vattnet hem. Kan jag få det? Tackar. Tjup. Och dig vill jag med. Också ha. Så. Då tror jag att vi har allting vi ska ha. De där träden. Jag ska flyga upp och kolla på dem. För det kan finnas mobs och sånt uppe i de här. Skulle vi bli tillfångatagna eller bli skjutna, aj, då är det kött alltså. Men jag gillar de här. De här leavesen eller löven. De är coola. Är det moln? Ja, det är det. Jädrans vad högt det är. Det är sjukt högt det här trädet. Va? men vi drar ner så får vi se. Whoop. Nej, vad får den igen? Hade vi röda svampar? Vi hade inte dem, va? Det är faktiskt sant. Vi hade inga... Vi har bara röda svampar. Det här gillar vi. Så, har vi ramlat ner något mer nu? Nej. Oh, kolla här. En liten grota. Aha. Där går den däråt. Här kol. Kol har vi rätt mycket nu. Vilket är skönt. Speciellt. Det är så enkelt att mina detta. Det, man bara drar ut och så drar man ner. Så flyger man runt som en liten. Liten sån här. Ett litet tag. Och till slut har man ett par stackar kol. Och ett par stackar diamanter. Och, eller inte diamanter. Men ett par. Järn. På stackar järn och på stackar koppar och lite sånt där. Mm. Så här. Då ska vi se. Då ska vi se. Hur gör vi här nu då? Mm. Så. Vi har ju den här. Så vi ska sätta dig där. Och sen vill vi ha en kabel till den. Då ska vi se vad tusan de kostar, de här kablarna. Rup. Då är det en sån här kabel från Ender.io som vi ska ha. Då ser vi, då är de här det är inte blocken. Kan vi klicka på en? Tack! Där, här ser ni, ska vi se. Energy conduit. Här ska vi se. Fluid conduit. Fluid respects gravity. Flow rate depend on fluid. Extra 50 milliwatt per tick. Och sen har vi press. Men en sån här. Och de där är ju såna här. Ah, det är så ju. De där är inte alls dyra. Och då kan vi göra en sån. Och sen har vi glas. Oh. Vänta. Kunde man göra sån glas? En dryo glas. Det här ska vi göra ju. Vi behöver ha sån här smelting. Så vi behöver ha sand. Vi behöver ha clay och gravel. Så vi har nog lite gravel här nere. Eller inte gravel, men saltblock. Men här. Vi behöver ha 6 stycken. Så, tackar. Simma upp då. Sen behöver vi ha lite clay. Och clay brukar vi ha här. Vi har sand i alla fall. Men ingen clay. Vad är detta för mög? Aha. Ha. Vad ska vi göra då? Vi får flyga runt och hämta lite. Sådan. Då ska vi se. Wow! Frågan är det med fladdermus i vatten. Och kolla Ender där. Or Enderium. Eller Ender. Vad nu kallas, jag vet inte. Har vi någon sjö? Där har vi en sjö. Här borta måste det ju finnas
Finns det inte här då? Vet i fasen alltså. Titta där. Där har vi en häst som är ute och latcha. Sand. Hur gör man clay då? Vi kan tillverka det. Clay. Måste vi tillverka det? Nej. Har de gjort som man... Är det här? Nej. Skojar bara mig. Här har vi clay. Clay var det här. Så har vi någon mer clay. Här. Så ja. Nu så. Nu snackar vi. Nu snackar vi. Så, vi drar hem igen för nu börjar det bli mörkt med. Frågan är om att vi kan använda den här. Jag vet inte vilken jag ska knäppa. Jag måste ha ett system för detta. Jag måste ha ett system. Och titta här. Ja, det är gravel järn. Det är inte lika intressant. Nej. Och ska vi se. Här har vi vårt hus. Vi hoppar in så här. Där. Stänger dörren. Växer lite grann. Sådär. Göta Petter. Så den här. Min turret base. Jag har kamouflerat den. Jag vet inte, kanske jag gjorde det i förra avsnittet. Jag vet inte. Så ska vi se. Vad stod det där? Aha, server backup. Då ska vi se. Vi ska ha lite... vi har bara... Nej, vänta. Vi har bara... Jag fick bara 6 sand. Har vi inte någon sand här? Måste jag gå ena ner igen? Lite gravel måste jag ha någonstans väl? Vad är det? Nej. Skit i det då. Jag har ingenting där heller. Se, jag grävde ju 6 stycken här. Wow! Jäklar vad rädd jag blev. Sluta upp med det där. Din jävfull. Uh-oh. Du, tackar. De där tar jag då. De där med. Wow. Shit vad rädd jag blev. Alltså, så mycket som jag har skrämt mig själv i det här avsnittet är helt... Bananas alltså. Så. Nu. Nu har vi flera saker samtidigt gör vi nu. Nej, det funkar inte. Nej, det funkar inte. Det gör ju inte det. Det gjorde jag det faktiskt. Jag gjorde lite grann så. Så. Det. Nu tar vi det. Så, då ska vi se. Vi ska ha lite sån här. Sån här. Sån här. Bam. 16 stycken. Så. In med dig ugnen där för 1000. Så. Så ska vi få dem där. Och sen får vi 6 sådana. Vi måste ha glas med ju. Vi måste ju ha glas. Hur många glas gjorde vi? Har vi någon ugn här nere? Nej. Svar nej. Då får vi göra oss en ugn. Helt enkelt. Om vi inte har en ugn här. Där har vi... 3 kobbel, vi hade 3 kobbel där. Så tror jag vi har kobbel här med. Eller inte. Vi har så lite grejer. Jag brukar kasta min kobbel ju. Det här är inte fair. Jag vill inte vara med mer. Ja, i. Vad är det för gult där? En blomma. Quarried stone. De låter ingenting när man hackar de här. Ha. Jag hör lava också. Så. Ska vi göra de här också?
Vi behöver ha såna här. Det man gör nu... Nej, inte sådana ska vi inte ha. De här är det ju. Så det man gör är att man lägger dem där i de här. Häller sån över och sån över. Så ska det bli som en stone av de här. Titta! Åh, oh, yeah! Åh, oh, yeah! Aj, jag gillar det! Jag gillar det! Oh, da, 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 da. Det här är så bra, det är så bra! Så. Så. Och så gör vi likadant igen. Häller över. För jag tror man kan göra enderpärl också. Och skulle man vilja så kan man ha någon sån här enderman spawner som skickar ner dem och så kan man göra enderpärlor i de här med i de här. Det går faktiskt. Så där. Hur många har vi? Vi har 9 stycken. Det är ju alldeles utmärkt. Så det vi ska göra nu det är att vi ska bygga en liten sån här farm. Så vi får ta bort de här. Så. Sen tänkte vi att vi ska ha den farmen ungefär här. Så här. Och där kommer det komma så. Nej, det gick fasen. Det gick. Då ska vi se. Om vi nu sätter de här på den här. Så. Och så placerar vi de här på de här. Så kommer de här växa mycket, mycket fortare. Är det någon som har blivit 1% än? Jag tror de här ska växa på en Minecraft-dag nu. Annars är det 8 Minecraft-dagar eller något sånt där. För att de ska växa. Någonting. Så, titta! 14%! Det där gjorde susen. Det där gjorde susen. Då har vi de där. Oh, 64 stycken! Tjena! Så vi ska göra en grej till. Då ska vi se. Det ska finnas en sån... branch, den är. Och då är det så. Det är 4 och 4 där. Det går att göra. Så. Ta de där, lägger där. Vi gör dem så här faktiskt. Så ska vi göra en sådan där. Och sen så ska vi ha en sådan där. Och så har vi ingen järn. Då får vi ta järn här. Schmuck. Så. Nej, inte där. Inte den va? Nej, den har vi redan gjort ju. Det är den vi ska göra. Nähä. Dum, dum, dum. Dum, dum. Och så. Där har vi dig. Där har vi dig! Så, hur blir det med här nu då? Så, ska vi lägga ner ett skit här. Bam, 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 bam. Så. Där. Där har vi allting vi behöver ha nu. Maten ska vi dock ha den. Så. Vad gjorde vi av dem? La jag dem här nere? Jag ska ha en sån... vad heter det? Där. Ah, där la jag min mat innan ju. jag ska ha en... En sådan. För då kan vi... Hur många behövde vi? Så, som var du Enderio glas. Titta. Åh, vad vackert, vad vackert. För vi skulle göra de här. Enderio. Då har vi de här, vi har de där. Såna. Så det är såna i mitten. Och då får vi 8 stycken fluidkonduiter. Om vi går upp ett steg då. Okej, okay, då behöver vi ha såna. Okej. Då är jag med. Då är jag med. Så. Så vi lägger dem så. De runt där. Och voilà. För vad vi ska ha dem här till nu. Det är att vi ska ha dem från den in till den här. Och så kan vi högerklicka där. Och så tar vi en extract på den. Och en insert där.
Vad händer nu om jag plockar ut lava från den där? Händer någonting då? Nej. Det gör det icke. Varför inte det då? Vad är det missat? Active with Sign är det. Det är ju den här. Always, kolla. Nu åker in lava i den. Från den. Bra. Så då har vi en extra liten tank till den. Vi har massor med redstone kvar där inne. Och hur ser det ut här? Ah, de kan gå bra. De går så bra. De går så bra. Men hörni, jag tror vi sätter stopp här för idag. Glöm nu inte att trycka en liten tumme upp. Glöm heller ej att skriva en liten kommentar. Och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då!